Hej! Här sitter jag och fryser i bilen efter fem eh, kalla, och mörka och tunga kilometer löpning. Eh, idag var ju liksom inte mitt bästa pass. Jag var otaggad, jag var trött, jag hade liksom inte ätit mellanmål tillräckligt. Och man jag kan ju tro att någon som jag, som jobbar med träning, att man liksom är supertaggad inför varje träningspass och att, att jag slår mina egna personliga rekord varje gång jag tränar Men så är det absolut inte Jag är precis som alla andra och alla andra PT's, alla vi som jobbar med träning är exakt likadana Ibland är vi bara inte taggade Och det jag kommer att tänka på då det är liksom att det är så viktigt att det bara ska göras ändå Alltså skit i motivation, skit i liksom hur taggad man är Det bara, gör det bara! För att man ångrar aldrig träningspass och Håll inte på dig med någon annan. Jämför inte med liksom, kollegan som springer lopp jättesnabbt eller eh, Syran som lyfter jättetunga vikter eller något sånt. Här. Jämför inte med den som står liksom, till höger eller vänster om dig på, på gymmet eller på gruppträningspasset. Du har ingen aning varför de tränar. Du har ingen aning om, om deras förutsättningar eller deras träningsbakgrund och så vidare. Utan liksom, träna bara och rör dig. Alltså, 180 minuter i, i veckan alldeles, konditionsträning och no några pass styrketräning, då är du liksom Set for life. Så att det är som viktigast att det blir gjort. Inte att du liksom vinner över folk. För träning, alltså det är klart att jag har förmånen att få jobba med de liksom idrottare som, som där man liksom tävlar. Men för de flesta av oss så handlar ju träning om någonting som man ska göra hela livet. Om du vill ha de här effekterna av, av träning, som hälsoeffekterna av träning, alltså då måste du träna vecka ut och vecka in hela ditt liv. Hela ditt liv måste du träna och då är det liksom orimligt att slå personliga rekord varje gång Det är orimligt att tro att varje träningspass kommer bli det bästa träningspasset Det funkar inte! Det ska bara göras! Så att, Mitt tips till dig, det är bara Gör det bara! Så. För jag lovar att du kommer vara jättenöjd efter träningspasset oavsett och Det är nästan så att ju sämre förutsättningar man har när man startar desto skönare är det att ha gjort träningspasset Eller hur? Det är ungefär som ju jobbigare passet är det, desto skönare är det efteråt. Det blir något så konstig... Ja, det finns väl någon... Någon, ja, någon har väl räknat ut det där. Det finns säkert något. Ja, ja, nu är jag så trött så. Men du fattar. Gör det bara! Träna! När du inte är taggad så, så gör det bara. Även om det blir liksom 20 procent av vad du hade tänkt dig från början så är det ju bättre än noll. Eller hur? Nu ska jag käka mat och duscha.